Ja, då har vi med oss Elfsborgs ordförande Bosse Johansson här idag. Och igår så var det en fantastisk fotbollsmatch mellan Elfsborg och Malmö. Men det är tyvärr inte det som hände i matchen som vi ska prata om här idag. Utan ja, vad ska vi prata om? Ja, det var ju det som hände i anslutning till matchen och som ledde till att matchen blev avbruten i 20 minuter ungefär. Och vi har precis suttit nu tillsammans med polisen och tittat på de filmer som finns på det som hände. Och det som hände var att i samband med att Malmö gjorde 1-2 målet så brändes det en hel del bengaler på Malmös ståplats. Men innan då domaren hann blåsa igång avsparken efter målet så kastades det in 3 stycken brinnande bengaler mot vår säkerhetspersonal. Och vi har sett filmen nu, både vi från Elfsborg men också polisen. Och det är 3 olika personer som har slängt in de här bengalerna. Minst en brinner, de andra 2 åtminstone glöder. Och de slängs väldigt tydligt mot vår säkerhetspersonal. Och i samband med det så kontaktar vår säkerhetspersonal ledningshytten på arenan. Och vi bestämde oss då som arrangör för att avbryta matchen. Eftersom möjligheterna för oss att med vår säkerhetspersonal garantera säkerheten kände vi att vi var tvungna att ta ett break för att återställa ordningen. Och då sammankallade vi till matchmöte som det heter. Och matchmötet, där är det då vi som förening, Malmö FF, polisen, domaren, Svenska fotbollförbundets matchdelegat och arenaägaren då, som tillsammans sammanträder. Och på det mötet så bestämde vi oss för att, i och med att polisen också då klev fram och tog ett större ansvar, men samtidigt att Malmö FF säkerhetsansvarige såg till att man tog kontakt med Malmö FF-supportrarna och tydliggjorde vad som gällde, så gjorde vi bedömningen att matchen kunde återupptas. Och det var matchmötet tillsammans, så att det är ett samordnat beslut. Och då hade det gått ungefär en kvart av det här uppehållet och sen så bestämde domaren då att man skulle kunna värma upp ytterligare 5 minuter, så att det därför blev avbrottet 20 minuter. Vad jag önskar på ett sätt är att vi hade kunnat berätta väldigt noggrant i högtalarna under matchens gång när avbrottet var, varför avbrottet skedde. Så att, för det blev ju en diskussion, vilket jag såg också på C-more-sändningen sen på kvällen, för jag såg matchen efterhand sen när jag kom hem. Så var det en diskussion att matchen hade avbrutits och hölls upp på grund av att det skulle vara rökutveckling, men så var alltså inte fallet. Utan orsaken var just att det slängdes brinnande bengaler mot vår säkerhetspersonal och därmed så kände vi att det var en för osäker situation. Nu av olika skäl så gjorde vi, eller vi tillsammans med polisen kan man säga, bedömningen att inte vi skulle gå ut så tydligt under kvällen precis när det här skedde då. Rätt eller fel, men det var det som vi tillsammans med polisen bestämde oss för, att inte informera om de exakta detaljerna precis där och då. Och det var jättetråkigt och det förstörde ju stämningen för oss alla. Väldigt många gick hem arga och besvikna, och jag personligen också. Man blir besviken och man blir ledsen över det här. Och vad det också förtar, det är ju en del av glädjen med de här fantastiska festerna vi har. Jag brukar säga att våra 15 hemmamatcher i Allsvenskan, det är de 15 bästa dagarna på året. Och igår var också väldigt mycket positivt i det. Men som sagt, det här lägger ju liksom en sordin på händelsen att vi har en situation i svensk fotboll där det finns de som tycker att brinnande bengaler hör till stämningen, och det blir rökutveckling och ibland så måste matcher avbrytas på grund av rökutvecklingen. Men det är ju ännu värre om det är så att människor kan komma till skada. Vi hade en situation också i höstas här i vår hemmamatch på Djurgården där det kastades en så kallad banger, alltså en smällare som skadade hörseln på en brandman. Vilket också var en extremt tråkig situation. Och nu har vi haft en sån här situation då. Så att det här är ju jättetrist. Och
Jag kommer att prata nu när vi har liksom tittat på bilderna och filmerna och alltihopa och man kan tydligt och klart se exakt vad det är som händer, så kommer jag att prata med regeringens nationella samordnare också, som har sökt kontakt med oss för att ta reda på i detalj vad det är som har inträffat. Och jag är glad över att äntligen så börjar de här frågorna komma upp på den nivån. Det som var bra ändå, det var att det åtminstone inte blev några personskador igår och det blev inte någon som blev skadad. Men det hade ju kunnat bli det. Det blev inte det och det ska vi vara jättetacksamma och glada för. Och det här förhoppningsvis leder till att det vidtas ett antal åtgärder från olika håll. Vi kommer att göra allt vad vi kan för att identifiera de som beter sig illa. Och där hade vi tyvärr också situationer på vår egen klackläktare, på Älvsborgsläktaren, där vi har sett filmer också här nu på ett antal personer som beter sig väldigt illa. Och där kommer vi att försöka identifiera de personerna och sen använda de medel vi kan. För vi vill ha säkra och bra arrangemang där boråsarna, älvsborgarna och sjuhäringarna vill gå och titta på och när vi spelar fotboll. Så därför kommer vi att göra vad vi kan för att återupprätta det förtroendet då. Jag vill bland annat så lyfta fram en sak som jag såg på filmen väldigt tydligt. Det var att det var en äldre herre som försökte att se till att det var ordning och reda på vår läktare. Som blev inte slagen så, men ändå verbalt angripen och nästan påhoppad av de som tycker att man ska kunna ta lagen i egna händer på vår läktare. Och det känns ju jättejobbigt att en hedersman på något sätt blir bortmotad när han egentligen vill göra något gott. Och jag har sagt att jag vill gärna liksom träffa den personen, för det är klart att vi behöver hjälpas åt allesammans. Alla vi som vill ha bra arrangemang, som vill se Älvsborg spela bra fotboll och helst vinna matcherna, men det är inte det som är viktigast. Det viktigaste är matcherna i sig och arrangemangen i sig och den här glädjen och färgen och sången och alltihopa. Och inte behöva få de här ständiga avbrotten och inte behöva känna fara för livet när det brinner saker och man får bangers eller bengaler kastade mot sig och så vidare. Det vill ju vi inte alls ha och då måste vi hjälpas åt med det. Jag är jätteglad över det samarbete vi har med polisen och det resonemang vi har med polisen också. Så att, vi får hjälpas åt. Jag har träffat och pratat med guliganer idag som är också jätteledsna, besvikna och på det som händer på vår läktare också. Och det är jättetråkigt. Så att, ja, jag är lite förbannad idag känner jag. Det är så, man blir det. Vad är det för arbete som tar vid nu? Det som sker just nu det är att vi kommer att identifiera de som beter sig illa på dels Malmös läktare och på vår läktare. Och vi kommer att försöka ställa dem till svars för det de gör. Vi kommer göra allt vad vi kan för det. Vi har väldigt bra kameror och det är en bra sak som har hänt de senaste åren. Det är att vi har väldigt bra filmer på det som faktiskt sker. Och sen behöver vi har pratat med polisen flera gånger idag också. Vad kan vi göra i nästa hemmamatch och alltihop och sådär. Och det är någonting vi behöver fortsätta hjälpas åt med. Och en god dialog med de goda krafterna och med guliganernas ledning och så vidare som inte heller vill ha det här stöket på läktarna. Det är viktigt i sig också. Och kommer de här filmerna kunna visas för andra förutom den här kretsen då som du då till exempel och polis? Jag hoppas det. Vi vill ju gärna det, men det är polisen som sitter på det beslutet och som sitter på filmerna. Men vad vi kommer att se till, och det har vi redan fått klartecken från polisen, det är att Malmö FF och deras ledning kommer att få tillgång till de här filmerna där man ser vad som händer på Malmö FFs klacksektion. Hur har kommunikationen skett med Malmö FF nu det senaste dygnet här? Väldigt bra. Vi har ett väldigt gott samarbetsklimat med Malmö FF och all heder till Malmö i det här fallet. Då. Och all heder till, många var det här igår, 12 400 va? Det är extremt många, extremt stor andel av de 12 400 som ska all heder. Det är ett fåtal och jag skulle kunna säga att det kanske är tiotal personer som inte ska heder över det som hände igår. Men, eller om det är 30 eller 40, det går ju alltid att diskutera. Men det är i alla fall ett väldigt, väldigt litet fåtal. Men i övrigt så är det ju med en stor glädje som man engagerar sig i den svenska elitfotbollen och inte minst i Fällsborg. Och det ska vi fortsätta ha den glädjen. De goda krafterna ska segra.
Absolut, det finns liksom ingenting annat som gäller, utan nu hjälps vi åt och det ska vi göra alla tillsammans. Jag hoppas verkligen att alla som, till och med de som valde att gå hem under avbrottet imorgon, välkomna och tillbaka till kommande hemmamatcher. Jag hoppas verkligen att man också kan se glädjen i det vi håller på med och fortsätta och kämpa för att ta medaljer. Och helst vill vi uppleva ett guld till, och det är det vi strävar efter, och sen kan det ta några år innan vi når dit igen, men vi gör vad vi kan varje dag, varje vecka, varje match. Tack för det, Bosse. Tack.